Mitt under Robinson-inspelningen så åtalades Daniel Granlund för narkotikabrott och dömdes därefter till 8 månaders fängelse. Han greps med 1,5 kilo cannabis men höll det hemligt för TV4. Lag Nord. Daniel har lämnat lägret under natten. Det har han gjort av personliga skäl. Det är tråkigt, men det är hans val och det får vi såklart respektera. Anders. Och med mig här i studion har jag då Aftonbladets Tobbe Ek. Tobbe, kan inte du berätta, vad är det som har hänt här i Daniels fall? Ja, ungefär 7 månader innan Robinson-inspelningen drogs igång, ja, då greps han vid en rutinkontroll på nattåget från Stockholm på Bodens tågstation. En narkotikahund markerade mot hans kupé och mot en väska han hade med sig i en ryggsäck. Och i den här ryggsäcken, ja, där hittade man nedstoppad i ytterligare 2 små väskor hittade man 1,5 kilo cannabis. Han erkände under polisförhör, men åkte sen ändå iväg på Robinson-inspelningen. Och mitt under att Robinson-inspelningen pågick, ja, då väcktes åtal mot det här narkotikabrottet. Vi vet inte huruvida han lämnade inspelningen på grund av det. TV4 säger att de inte kände till åtalet och säger att han valde själv frivilligt att lämna och gjorde det av personliga skäl. Går inte in på fler detaljer än så. Men efter att han kom hem, ja, då hölls rättegången och han dömdes för det här narkotikabrottet och dömdes till 8 månaders fängelse. Har TV4 sagt något mer om den här händelsen då? Ja, men vi har frågat TV4 kring vad de har för hur de undersöker sina deltagare i reality-serier. Och då svarar Gustav Karlsson, som är exekutiv producent på TV4, att alla deltagare ska ta med sig ett utdrag ur belastningsregistret när de kommer till en casting. TV4 gör också ytterligare bakgrundskontroller och gör en samlad bedömning av flera faktorer. Och så säger Gustav så här, att i det här fallet fick vi inte reda på att deltagaren var misstänkt för brott. Det var ingenting han berättade för oss och han valde själv att lämna inspelningen. Han dömdes senare, långt efter att våra inspelningar var avslutade, och den domen kom inte till vår kännedom förrän uppgifterna publicerades i medier i veckan. Vi får väl det här med, ja, han lämnade Robinson och några månader senare så dömdes han alltså för det här brottet. Åtalet väcktes mitt under pågående inspelning. Vad säger Daniel själv då? Ja, det är frågan. Vi har sökt Daniel. TV4 har sökt honom utan att få något svar. Jag har varit i kontakt med hans advokat som menar att det är ett avslutat fall och att han därför inte har någon kontakt med sin före detta klient. Men enligt uppgifter så är det så att Daniel just nu avtjänar det här straffet på anstalt. Mm. Tobbe, stort tack för att du gästade oss och berättade om den här händelsen. Det var alltså i november 2021 som domen föll och Daniel Granlund han dömdes till 8 månaders fängelse för innehav och transport av narkotika. Mer om den här händelsen det kan ni läsa om på aftonbladet.se. Men för nu så tackar vi för oss.